Ja, eller check. Hur känns det så här med två matcher kvar på säsongen? Det känns väldigt bra tycker jag. Vi har en väldigt bra position och gör vi vårt så ska vi väl klara det. Ja, Enköping imorgon. Hur tänker man när man möter ett lag som har haft det ganska svårt hela säsongen? Nej, vi försöker väl inte tänka så mycket på dem utan mer tänka på våran prestation. Ja. Men tänka på våran prestation. Gör vi det vi ska så kommer vi vinna den här matchen. Det handlar om att jobba hårt som vanligt och sen det tekniska såklart. Ja, det leder serien fortfarande och det är två matcher kvar. Ja, det är egna händer. Mm. Hur känns det? Är det lite, börjar bli lite, börjar kännas att det börjar närma sig nu? Ja, det är klart det gör, men man försöker inte tänka så mycket på det heller. Jag försöker mest tänka på matchen imorgon och att vi ska vinna den och sen så får man börja fokusera på Östersund efter det. Ja. Ja, Enköping då, vad kommer du ihåg från matchen i våras? Vann på Studan? Ja, jag tycker väl att de är ett ganska bra lag, eller det var de då i alla fall. Vi hade väl inte jättelätt att vinna den matchen, men de spelar bra och stod upp och de har ett mycket bra spelare och sådär. Det är väl mer som lag som de inte har hållit ihop under säsongen och släppt in lite mycket mål och sådär. Men det är ett bra lag, individuellt sett i alla fall. Ja, bra, tack. Ja, tack.